Fredrik Artursson, VA-chef i Höganäs, förklara vad det är som har hänt. Ja, vi vet egentligen inte riktigt vad som hänt, med att det har kommit in någonting i vattnet i Helsingborg som inte hör hemma där. Vi vet inte var det har kommit in, inte hur det har kommit in, men någonting är där som inte hör hemma. Finns det prover som visar någonting vad gäller Höganäs vatten? Ja, det gör det. Vi har fått prover som visar att vårt vatten är tjänligt med anmärkning. Så det är fortfarande drickbart ur den aspekten, men vi har gått ut med en kokningsrekommendation i säkert skull helt enkelt, för att vi inte vill äventyra några kommuninvånarnas hälsa. Vad innebär den här rekommendationen? Att man ska koka vattnet. Det räcker att man kokar upp det. Det behöver ingen tidsaspekt, utan det räcker att det kokar upp. Hur ofta tar vi prover på vårt vatten? Nu under den här situationen så tar vi varje dag. Och det tar 3 dygn till vi får analyssvar som är bekräftade. Hur ofta tar vi vanligtvis prover av vårt vatten? Vanligtvis så tar vi i Höganäs kommun prover 1 gång i månaden på vårt dricksvatten. Helsingborg och NSVA tar var 14:e dag. Och Sydvatten som levererar vattnet till Höganäs, de tar prover 1 gång i veckan enligt fastställda provtagningsprogram. När kommer nästa provsvar? När vet vi hur läget är? Imorgon kväll får vi nästa provsvar på onsdag. Om man har druckit av vattnet, vad ska man göra då? Då ska man inte göra någonting, utan man får känna efter. Och känner man sig illamående eller så får man ta kontakt med sjukvårdsupplysningen på 1177. Kommer kommunen att ställa ut vattentankar? Nej, det kommer vi inte att göra. Alla har vatten som brukar ha vatten. Skillnaden är att det inte går att dricka vattnet utan att man har kokat det. Kommunens verksamheter, skolorna, äldreboendena, hur fungerar det med vattnet där? Det fungerar som för alla andra i kommunen. De ska koka vattnet innan man dricker det och följa de anvisningar vi redan har gått ut med till allmänheten. Så det är ingen skillnad. Informationen till medborgarna, hur jobbar kommunen med den? Ja, så när vi gick ut med den här kokningsrekommendationen så gick vi ut via vår egen hemsida. Vi skickade sms till alla i kommunen som har telefon registrerade i kommunen eller som bor i kommunen som har sin telefon registrerad eller som har registrerat sig på kommunens hemsida för att man vill ha sms-meddelanden när någonting händer. Sen så har radio, tv, tidningar haft uppe det här och informerat. Vi informerar även på Facebook och på Twitter. Någonting som du vill skicka med till invånarna i Höganäs? Vad ska de tänka på? De ska följa de kokningsrekommendationer vi har gått ut med. Det är det viktigaste.